Hejsan, Tobbe här. Det är den 28 juni och vi ska ta en snabb titt på OMXS30. Vi ser ju här efter Ben Bernankes uttalande om eventuell nedtrappning av QE3 så har det ju varit ett brant nedställ som till och med punkterade 200 dagars glidande medelvärde och den här långsiktiga stigande stödlinjen som vi har här ända sedan 2011 som vi ser den här, ja, vad är det nu för färg på den, turkos kallar vi den för. Och där tog eller kom köparna tillbaks. Det var ju kraftigt översåld på kort sikt. Köparna kom tillbaks här nere vid nivån strax ovanför 1100 och täppte till det första gapet och den här viktiga 1140-nivån togs ut. Och igår så togs även 1156 som vi har vid botten på den här kursstapeln och det ser som en viktig nivå eftersom 56 alltid enligt mitt sätt att se det är viktigt. Nu har vi nästa gap som möter här uppe upp mot 1175 och här möter ju då även 1178 som vi har sedan tidigare här som vi har markerat. Den här zonen är absolut någonting som vi inte kan ignorera. Det är ett tufft motståndsområde och vi har haft en väldigt kraftig uppgång nu under 3 dagar. Vi befinner oss fortfarande i den positiva månadseffekten som jag mycket väl kan tänka mig kan agera draghjälp upp mot den här nivån. Men samtidigt så ska vi komma ihåg att det kan bli svårt att passera den här efter den kraftiga uppgången som vi har haft. Vi har ju en fallande motståndslinje som ser ut ungefär så här som också möter upp här nu då och vi har som sagt de här gapen och gapmotstånden då. Så därför så tror jag att det blir svårt att passera den här nivån. Jag tror att vi kan se fram emot eventuell en vändning neråt och lite beroende på hur den nedgången i så fall ser ut, hur det ser ut när 11.56, 42.40 här närmar sig. Skulle 40-nivån punkteras, då innebär det att vi får en punktering även av gårdagens lägsta efter de här 3 kursstaplarna i den här fallande medellånga nedgången som vi har. Och det ser jag som en säljsignal om den nivån punkteras. Skulle däremot kursen tar ut det här gapet som vi har vid 11.78 ungefär, då ser jag det som positivt. Då har också, om det sker, om den här nivån tas ut, så har även 20 dagars glidande medelvärde som utgör den kortare sentimentsnivån, då har det kortare sentimentet återigen blivit positivt. Och jag föredrar ju att handla positioner för uppgång när kursen befinner sig ovanför 20 dagars glidande medelvärde som ni ju känner till allihop då. Senast det skedde, alltså senast som 20 dagars glidande medelvärde togs ut, det var här borta i, vad var det, 27-28 juni här borta så togs den, nej men det här stämmer ju inte, vad är detta? Det var i april. Ett ögonblick. Ja, jag vet inte vad som hände. Det spelar inte så stor roll. Vi ser här att senast som den här nivån togs ut, det var den 25 april. Då fick vi kurserna i och för sig vänta upp här i en väldigt, väldigt positiv omslagsformation. Och sen fick vi det här utbrottet upp över 20 då, 25 april. Och det ledde till en uppgång med nya årshögsta. Väldigt positivt. Nu som sagt så utmanas snart eventuellt den här 20 dagars glidande medelvärde igen. Tas den ut så tror jag förutsättningarna är goda för att vi får ett sommarrally eventuellt. Vi hade ju en liknande situation i fjol som ni säkert kommer ihåg där det var väldigt så väldigt mörkt ut och tidningsrubrikerna var väldigt svarta fram till den 2 juli har jag för mig det var som det vände upp. Så blev det en väldigt positiv sommarmånad. Kan mycket väl bli så igen, men som sagt, inget är ristat i sten. Kortsiktigt överköpt, tuff motståndsnivå, risken för ett omslag här är ganska stort. Punkteras den här nivån så får vi en säljsignal här nere.
som borde ta oss ner till den här eller till den här nivån tycker jag. Och med det sagt så blir det lite glesare inlägg nu då ett tag eftersom jag ska ta semester. Välbehövligt enligt min hustru. Jag tycker inte alls det. Så blir filt och trading i en solstol om det nu är så att vi hamnar på stranden någonstans. Ha det bra. Tack, hej.